här med en ny vlogg och ny bas här. Vad har Amanda varit den senaste månaden? Det tar jag lite senare i vloggen. Nu tänkte jag börja med ett samarbete från Chiquelle. Rabattkoden AMANDA20 ger er 20% rabatt på allt på Chiquelles hemsida, förutom redan reade produkter och smink och beauty produkter. Det gäller liksom på alla kläder som inte är rea eller som inte är beauty sminkprodukter. Jag har 7 plagg den afton. Och varför vi ser upp det här idag? Jo, för vi måste bara acceptera att nu tyvärr så blir det höst. Och jag var lite smått deprimerad faktiskt över att det blir höst, men jag måste ta acceptera att Amanda nu blir höst. Varför jag är glad idag, det är för att det är världens soligaste dag utomhus. Alltså helt plötsligt, vädret gick från att det regnar varje dag till att det blir ett sol, och därför är jag glad. Jag har mina upp- och nedgångar och det kommer jag berätta om sen, tror jag, i min vlogg. Innan jag vill ska ni prenumerera. Det kommer mycket content att se fram emot, så därför ska ni prenumerera, för att det kommer bli as nice. Hoppas ni har fått en bra skolstart. Vill ni se mig berätta någonting om skolan eller min skolgård, någonting som ni inte vet, kommentera ner, för jag har inte berättat någonting. Jag kan berätta att jag gick natur och det var fruktansvärt jobbigt, och jag fattar inte hur jag klarar det själv, men man lever sig in i det. Okej, om jag ska vara ärlig, senaste månaden har verkligen varit fram och tillbaks. Jag försökte ta det ledigt från YouTube. Ja, jag fick någon på story som skrev typ så här: det var skönt att se att en vacker människa också kan må dåligt. Och någon skrev på min story och jag blev helt paff. Jag bara, det var så att de skrev att, vadå, kan vackra människor också må dåligt? Och då blev jag väldigt chockad, och det var fint att de skrev att jag var vacker och så till mig, men jag blev lite så här, vadå, att en vacker människa inte kan må dåligt? Eller vad jag, det var sjukt. Och därför fick det mig att inse att jag måste bli lite mer ärlig med er hur jag mår, och att vi YouTubers också kan må dåligt. Det är många som skriver också så här, vadå, kan YouTubers må dåligt? Typ som att vi är så här, en karaktär som inte kan må dåligt, att vi är en tecknad seriefigur. Det är klart vi kan må dåligt, vi är människor precis som er. Det är faktiskt sjukaste jag hört. Men jag ska inte tycka synd om mig själv eller någonting sånt. Jag älskar mitt jobb och allting, men det är klart vi kan må dåligt. Livet händer, vi kan må dåligt, okej? Okay? Och jag förstår också att det är många som inte fattar att vi kan må dåligt, eftersom det finns en uppbyggd fasad på YouTube som är lite så här, inte stängd, men lite så här, ja, men vi var alltid bra, vi är alltid glada, och vi är alltid glada och spralliga. Men det är också för att underhålla. Men i alla fall, ni ska veta att idag är superbra, men man, livet har upp- och nedgångar, okej? Okay. Nu börjar halen, och om ni har en fråga någon, så ställer ni er för, så ska jag försöka besvara den till er i framtiden. Så, första tröjan, den här stickade, jättemysiga, fina tröjan är den första. Finns det fler färger, vit också tror jag. Tog den, det börjar bli höst, man måste acceptera det. Den här, jag gillar den. Jättesöt. Här är ett par byxor som är lite speciella. De är lite stora och svängiga. Just det, höjde ljuset. Ni ser att den här ribbad topp, otroligt. Sen det här är satin pants i svart. Och de är lite stora, absolut. Men jag försöker vika dem hit typ. Smack på ändan där. Smack på ändan där. De går hit ner. Och så är lite fladder. Såna kommer jag visa också upp i en annan färg. Och då har jag valt färgen marinblå. Så nu ska vi byta om till nästa outfit. En självklarhet är att alla produkter kommer länkade i beskrivningen. Ni vet ju vad jag gillar, ni som följt mig länge. Jag gillar tight och liksom åtsittande. Det här är en, ja, ni ser att det är en fin tjock tröja. Och den även glitter lite. Det här är för en guld. Jag har även klickat hem för en vit som jag tror kommer passa mig bättre. Ser ni materialet? Ni vet inte om ni ser att det glittrar lite, men det är ju nice. Okej, nu tar vi nästa. Det här är nog mer min favorit, om jag ska vara ärlig. Vitt går alltid hem. Och sen har jag bytt till de här byxorna som faktiskt är marinblå. Så här är likadana byxor, att de är liksom marinblå och satin. I alla fall, det viktigaste är att Amanda 20 ger 20% på hela Chiquelle, förutom rea och beauty. Alla kläder är länkade i beskrivningen, mycket, mycket, mycket viktigt. Sen är den här satin-tjofräsen. Och nu så har vi sista outfiten. Okej, det här är sista plagget och det är min favorit. Favoriten, på grund av att materialet är skönt. Jag är väldigt glad att den går hela vägen ner. För nu kan man göra så här. Det här är någonting som jag kommer på väldigt mycket i vinter. Jag känner att älskar klänningar och lite när det luftar, så gillar jag jättemycket. Men det är någonting som saknas. Jo, jag skulle inte kunna gå runt så här på stan. Ni kanske hade det, jag hade inte det. Jag måste markera midjan. Jag är en kvinna, jag vill visa upp mina former. Nu har jag markerat av midjan lite grann. Och så. Det ser lite bättre ut redan. Det jag tänker på i alla fall är till exempel en sån här med matchande svarta overknees. Som också kommer nog bli väldigt populärt. Jag kommer ha, på vintern kommer jag gå runt i sån här mysiga
plagg, för de är gosiga, man kan ha dem överallt. Och så kommer jag ha overknees och sen har man outfit och så lägger man jacka över. Så man liksom ready to go. Det är väl inget dåligt med det, jag tycker det är nice. Ni vet att jag älskar det markerade midjebältet. Länkar alltid på beskrivningen. Jag hoppas ni gillar den här hallen. Nu fortsätter vi till videon när jag åker till Norge. Och sen kommer jag även berätta varför jag inte varit på YouTube så mycket. För jag mått väldigt dåligt. Jag är väldigt stängd av mig på YouTube, men jag hoppas jag berättar allt. Men jag tror inte det. I värsta fall då får jag göra en till video, kanske det är liksom... Om jag vågar i framtiden öppna upp mig, jag vet inte riktigt om jag är bekväm med det. Glöm inte koden Amanda20. Nu fortsätter vi till vloggen. Och hejdå! Hej babes, hoppas allt super duper bra med er. Länge sedan jag vloggade. Men idag så ska jag åka till Norge. Så vet jag inte om jag kommer lägga ut den här vloggen. För att de senaste vloggarna jag har filmat den senaste månaden har inte lagt ut. Så att, yay. Men i alla fall, jag ska till Norge idag. Det kommer bli kul. Så nu ska jag hoppa in taxin. Och sen ska jag åka till Arlanda flygplats. Puss, och innan videon börjar ska ni prenumerera. Okej, puss. Okej babes, jag är på flygplatsen. Vet ni vad som hände? Jag tog Ubern, vet ni vad som händer? Den kommer fram typ så här 5 minuter innan sista incheckningen är av både bagage och ja, när man checkar in som person. Så jag bara oh my god, och sen var det 10 min innan ja, själva boardingen var klar typ, och jag bara oh my god. Sen ska jag ta ett flyg nu från Stockholm och jag är jättestressad. Okej, det jag skulle säga var att jag åker först ett flygplan från Arlanda till Oslo och det tar 5 min. Och sen så tar vi ett flygplan efter 2 timmar, för vi ska typ vänta i 2 timmar eller någonting sådär. Och sen ska vi åka flygplan i 45 min. Och då ska vi åka från Oslo till Kristiansand. Inte Kristiansand, Kristiansand. Jag vet inte vad vi kommer göra, men det låter så schysst. Kolla, nu är vi framme. Efter massa timmars flyg så är vi framme. Efter om och men är jag i Kristiansand. Jag bor själv för att ja, jag hade ingen plus ett med mig utan jag kom själv. Det finns 12 våningar här och resten bor typ på våning 12 och så. Jag bor på våning 3. Men jag blev så chockad nu när jag kom in. Kolla! Jag bara kommer in i det här. Hur fint rum. Kolla, och så är det jättesöt utsikt med havsutsikt där. Jag bara oh my god. Alltså, här kan man ju lätt bo. Kolla hur cute. Okej, jag är här med... Oh my god! Oh my god, det är läppstift! Oh my god! Oh my god, vad är alla de här grejerna? Oh my god, vad är det här? Oh my god! Alltså nej! Oh my god! Vi är här med Coco Panda i alla fall. Oh my god, vilken snygg morgonrock! Jag har haft en svart morgonrock förut. Men vad som hände med den morgonrocken, ja men typ Bella tog den sådär. Den här är till och med snyggare och den har liksom spets där bak. Jag provar den på. Åh, jag pallade på med den. Oh my god. Oj, vänta, jag måste ta bort håret. Kolla vad cool. Man bara hello. Det är precis det jag behövde. Så, snygg va? Jag var jättetrött innan, när jag såg mitt hotellrum blev jag jättepigg. Oj! Aha! Nu fattar jag varför fick... De där tjejerna fick, de fick fönster. Och jag fick liksom utomhus. Vi har lite vattenutsikt i alla fall där. Och sen har vi en båt. Där! Oh my god. Jag som har mått så fruktansvärt konstigt den senaste månaden. Och det säger jag ju med handen på hjärtat, absolut. Och jag vet innerst inne att Amanda, du behöver göra någonting. Jag vet inte vad det är, men i min hjärna så vill jag typ resa och sånt. Och det jag känner nu, när jag väl har rest, typ landat på hotellet och får se en utsikt som inte bara är liksom ut genom mitt vanliga fönster liksom. Jag blir helt lugn i hela kroppen, jag blir mysig och jag gillar den här känslan. Egentligen så orkade jag inte i morse åka iväg på den här, jag orkade inte åka iväg egentligen på det här eventet i morse typ. Jag försökte vara taggad men jag mådde så pass dåligt så jag hade ändå svårt lite grann att kliva upp på sängen. Och jag hade lite ångest dagen innan. Jag känner inte igen mig själv som jag brukade vara. Jag brukar alltid vara den pratglada, den som alltid är framåt och så. De senaste dagarna har varit, eller senaste 2 månader har jag velat bara stänga in mig i mitt rum typ och inte synas för världen och inte prata med någon.
förutom min pojkvän då. Nu kan jag äntligen andas och det är nu jag inser att jag vill verkligen resa mer. Och det är det jag verkligen borde också. Och nu är jag liksom bara lite i kalla Norge som typ påminner om Sverige. Och jag ändå mår bra. Så tänk hur det hade varit om jag hade typ åkt utomlands med typ så här, till Spanien eller ett annat ställe och bara levt. Om en timme så ska vi gå ner och äta tapas med gänget. Nu vet inte ens vilka som är här. Kanske borde läsa upp det på någon lista om jag hittar. Nu går vi in igen. Det är nu jag har blivit utlåst och bara hej hej. Oj, vad rädd jag blev. Det var så fint här så jag borde verkligen ta bild här. Det gör vi. Jättegosigt rum med ballonger. Det är typ fotovänligt här. Man bara, vem ska ta bilden? Av dessa tre läppstift jag visar nu. Vilken passar bäst på mig? Jag försöker se kameran. Okej, okay, vips, jag har provat det nu. Vill du se? Oh my god. Kanske blev för mycket eller? Jag har inte haft mörk läppstift på evigheter. Vad tycker man? Jag vet inte. Läpparna ser stora ut, jag dör. Jag tror den passar min hudton. Oh shit! Nej men nej! Nej men... Oj, jag blev jättechockad när jag såg mig själv. Alltså läpparna ser verkligen fylla ut den här. Den var både glansig och matt samtidigt typ. Ja. Oh, ja. Jag tror jag ska byta om och sen ska jag dra ner och äta middag med dem. Det blir tapas. Det ser gott ut men man bara, vad är det för någonting? Köper du godis? Hej, ska du också köpa godis? Ja, alltså kolla de här bollarna. Vilka bollar? Jaha, de vita bollarna. Det här är Andreas kula. Vi äter klart nu och jag åt en massa rackars tapas. Och det är inte bara enda. De gick in i något godispalats. Eller något sådär, som heter Gotterian. Massa godis inne, kolla hur stort det är. Kolla hur stort det är. Ja, det är bra till fokus. Men så här stort det är av godis. Kolla, ser ni? De är säkert jätteavsjuka på mig, så jag kommer faktiskt inte köpa något. Så jag ska äta vid dagen med sminket och allt. Hoppa in i badet. Och sen ska jag somna, så ses vi imorgon. The next day. Så, nu är klockan. Oj vad, jag ser trött ut. 09:11. Så nu ska jag gå ner till receptionen och så ska jag äta någonting innan de andra samlas. Andra kan göra alltså tvärtom, att de går ner först till frukost och sen sminkar sig. Jag sminkar mig först i typ 40 minuter. Testa på nya fransar jag fick av dem och nu ska jag ner och äta frukost. Och jag äter inte frukost egentligen, det var därför jag kunde hoppa över den. Jag ska bara typ dricka kaffe. Jag har gymnastikkläder på mig idag för det man skulle ha. Fett skönt. Varför jag tar tillfället akt nu att ta frukost på morgonen så här. Också för att jag vet att de andra vissa brukar vara sena. Alltså de brukar vara jättesena typ. Så att jag har inte bara en kvart på mig att äta eftersom det är kvart över ska samlas halv. Utan jag typ så här. Min 25. Så här med frukost. Hej! Hey. God morgon! God morgon! Hur mår ni? Bra, hur mår du? Jag mår bra, jag är så jävla trött. One hour later. Vi har gjort escape room, jag vet inte, har någon av er gjort escape room, kommentera. Den här var svårare för att det var liksom på engelska, eftersom vi är i Norge så måste det mesta tas på engelska och det kan bli, ja, vi missuppfattar en grej. Så vi klarar precis inte, men det gjorde inte andra laget heller, vi delade upp oss i typ team norr och team söder och sådär. Så det var typ såhär Stockholm mot Göteborg och sådär. Nu ska vi gå och äta lunch. Ni fick inte se mig frukost, det åt frukost var typ såhär bara ett ägg. Och det är inte så jätte... Det kanske inte är jättekul att se när jag äter ägg liksom. Se vad det blir till lunch, hoppas det blir något gott. Jag har faktiskt ingen aning, jag hoppas på det. De här fransar är helt okej. Alltså så här, det är inte min typ av fransar. Det känns typ som om jag inte har på mig några fransar, men ja, det är okej. Nu ska vi luncha! En liten havsutsikt där också! Tjena! Snyggt hår! Snygg du är, eller du? Ja, du med. Det var gott, det är tacofest. Ja, det är fisk. Vad tänkte du säga att det är feast? Tacofest. Tacofest. Kolla vad nice. Jag vill verkligen bara smaka hur fisken smakar. Vad är det, torsk? Jag hoppas det är en god fisk. Jag har aldrig ätit fisktacos. Okej, vad bra. Babes. Min dröm ska bli sann nu. Vet ni vad jag ska göra? Vi ska gå på sån här höghöjdsbana med ziplines. Min största dröm när jag var typ 6 år. Jag skrev på någon lista någonstans, kom inte ihåg. Men från min skola ungefär 500 meter och då vill jag ha en zipline. En sån som man hänger i och åker på. En sån vill jag åka från mitt hem till skolan så jag släpper på varje morgon. Och nu ska vi åka zipline på en höghöjdsbana. Om ni inte vet vad höghöjdsbana är, så att man går högt upp i luften så här. Och så är man ihakad. Det gjorde jag när jag gick femman för typ 8 år sedan.
Ska du följa med Antonija? Nej. Okej, Antonija ska inte följa med för hon är jättedåligt. Ska sitta fram eller bak? Hello! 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 Är ni taggade? Ja. Jag är också fett taggad. Jag är lite nervös faktiskt för att jag har gjort det här förut och det är ganska läskigt. Jag tycker också det är väldigt läskigt. Jag vet att jag var helt skakig där uppe i luften när jag gjorde det. Helt fyr. Är ni höjda då? Ja. Jag är höjdrädd, ja, men det kommer fett kul. Jag är höjdrädd om alla. Ja, men jag har gjort det förr. Men det var 8 år sedan. Oh my god, jag blir typ nervös. Jag blir typ nervös. Jag måste sätta upp, jag såg att jag måste sätta upp mitt hår. Oh my god. Där är min zipline. Jag ska få panik. Sen kommer liksom ziplinen vara uppe i lyften och sånt. Men då hänger jag i luften om jag släpper här nu. Oh my god, det är äckligt. Okej. Åh oh, jäklar vad häftigt. Kan man zooma in? Åh oh, men det är 2 stycken ju. Det är 2. Där är en. Ser du? Efter den gröna kudden där, ja. Så är det ju en till där. Åh jösses. Kolla, nu har jag satt fast dem i varandra. Först den och sen den här över. Så där ska jag sitta. Så håller man i dem ihop. Och sen ska jag åka dit. Så får vi se när jag kommer dit. Och jag är inte så högt upp, men det är nog nice. Nu åker jag 3, 2, 1. Det var askul att åka. Sen ska vi åka en andra där. Alltså vad är det här? Alltså att den här ens håller för mig. Jag har hört att det finns en som går över vattnet tydligen. På 200 eller 500 meter eller vad. Ska jag åka cyklar över vattnet? Det här gör vi. Äventyr. Spring mot äventyr. Nu springer vi, kom! Aha, äventyr slutar efter 2 meter. Det är kö. Let's go. Det här kommer bli nice. Jag kommer dö på ett bra sätt, okej? Okay? Jag åker nu. Ja. Jag åker nu. Ja. Men om jag ska det ser mycket mildare ut på kameran. Nu är det högt då. Nu är vi här uppe. Och nu är det dags. Okej, bästa. Det här blir jättehögt över marken. Det här fixar jag. Jag är modig. Jag gör det för content. Men här då, så jag får panik. Får hålla i mig. Oj, vilken dunk. Oj, vad långt du åkte tillbaks. Oj. Är det upp den här banan? Nej. Ska vi se på det där då? Går det bra Evelina? Oh my god. Vägen till himlen tänkte jag säga. Fint, andra sidan där. På den gröna grejen, ser ni? Den ska du åka nu. 250 meter, det klarar du eller? Hallå, ska jag åka nu? Inte än. Dit bort ska jag, babes. Sen den där gröna lilla grejen, vet inte om ni ser. Dit bort ska jag, på andra sidan vattnet. 500 meter. Och sen tillbaks dit. Hallå, nu kör vi. Nu kör vi. Oj. Man ser inte slinan där borta. Och sen tillbaks går den till. Jaha, ska du tillbaks 500 också? Meter. Jag visste inte det. Nej. Men vadå, ska du åka hem jag därifrån? Det finns inte i skogen. Står det någon hallå. Nej, ingen står. Hallå, vem har byggt den här linan? Hur vet man att den är säker? Nej, men... Oh, förlåt. Det är ingen som möter mig. Vi måste bara köra. Vet du vad? Nej, men nu kör jag. Okej, det är därför det är vatten under. Jag skojar. Det ser bra ut. Oh, det är snö. Jag vet inte riktigt. Kolla in i kameran. Så hej då. Oh my god! Woo! Det är säkert mindre högt upp på kameran. Varför är det viktigt att man håller i de här? Nej, det är inte viktigt. Men hvis du håller där så släpper du snö runt. När du... Men det gör inget om den åker ner eller? Nej. Okej, inte om den heller. Jo, det gör. Nej, alltså du det kan inte gå galt sånt precis. Alltså hvis den ene ryker så håller den andre och sånt, det går inte. Kan man behålla här? Jo. Nej, men då kan du att snurra lite runt. Jag är jättenervös, jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. Okej, men jag gör det här nu. Jag kollar bak. Alltså bak är det ingen höjd bak. Okej, nu kommer jag göra det här. Jag kommer inte ens kolla när jag sätter mig ner. Vänta, det sitter bra. Vänta. Okej, hon gjorde det. Jag lever bara en gång. Hejdå. Oh my god!
Tänk att Ganis åkte den där. Alltså jag kan inte fatta det själv. Den är så lång! Evelina precis åkt ner dit. Dit ska jag nu. Wow! Okej, nu blir det dagens sista åk. Jag ska dit bort. Det här är helt, helt magiskt. Okej, nu ska jag bara kolla ner. Jag vågar inte egentligen. Men... det var sjukt. Vänta, vänta. Sitter den bra? Alltså, jag blir så nojig. Okej, beredd? Vad kör? Jag är jätterädd. En, två... sitter den bra? Kan du ja, kolla? Den sitter jättebra. En, två, tre. Alltså jag är så stolt över mig själv. Alltså jag är så stolt över mig själv. Hur känner du Evelina? Är du stolt över dig själv Evelina? Det ser ut som att jag är med. Oh, wow. Man är sliten. Ja, jag är stolt över mig själv. Du är stolt? Ja. Jag berättade nyss när du stod på dem där för ett tag sedan. De här klippen när jag tyckte det var jobbigt att komma upp. Ja, det var ju läskigt bara på en meter. Ja, jag vågar inte stå fram kameran då. Sen man slutar med att man går dit bort och tar fram kameran typ där borta på andra sidan vattnet. Helt sjukt. Ja, om ni inte förstod så tog jag inte upp kameran under det där för att alltså det gick inte, alltså det gick inte. Alltså jag alltså, hade ni vågat ta upp kameran under något sånt där? Alltså jag vet inte. Ni kanske tycker det är så jättelätt ut men det var inte det. Okej, nu när jag åkt iväg och reser som jag faktiskt vill. Alltså jag tjatar hela tiden om att jag vill resa. Men jag gör aldrig det. Och varför gör jag det, jag vet inte. Jag har möjligheten, jag har pengarna, jag kan göra det. Jag fattar inte varför jag inte gör det. Det stör mig väldigt mycket. Som nu, alltså i morse mådde jag ganska sådär. Alltså igår var jag ganska trött och mådde lite sådär. Men nu när jag har fått världens energikick av att åka ziplinen. Alltså wow. När jag var liten så hade jag en dröm om att åka zipline, alltså ha en zipline från huset och så kliver man upp den på morgonen och åker hela vägen till skolan utan att gå för jag var så trött. Jag är jättehög höjdrädd men jag älskar liksom åka bergochdalbanor på höga höjder och så. Inte typ så fritt fall och så men liksom snabba bergochdalbanor. Jag har lite svårt att komma upp i dem. Tycker det är svårt att liksom ta tag i och liksom våga åka dem. Men sen när jag väl gör det så mår jag så bra och tycker det är så kul. Och det är exakt det. Jag känner att jag återfått min energi. Jag vet, nu var det typ en timme sedan vi var klara och jag har fortfarande världens energi kick och jag mår så bra. Så vet du, snart, nu kommer jag snart inte vara lika hypad längre och sådär, men så jag saknar den känslan att må så här bra och känna mig liksom på fri fot och bara göra vad man vill. Vi ses när vi är uppfräschade. Hejdå. Fräscha upp mig så mycket, men lite så på min klänning. Så en jacka över och ska gå ner till lobbyn och jag bara klackar idag. Woohoo. Jesus. Woohoo. Nej, jag ska bara driva. Okej, okay, nu ska vi gå in här i deras butik. Hej! Så nu är vi inne i den här lilla rackarsbutiken som heter Bli vacker och Coco Panda. Bli vacker, för de som inte vet, vad är det? Bli vacker är grundnamnet, men i Sverige så låter Bli vacker tokigt. Så därför döper de det Coco Panda och de är ett systerbolag. One hour later. Så vi ska äta i den röda byggnaden där. Det blir perfekt. Vad fint det var här, kolla vad fint det är. Vi ska äta i denna byggnad. Vad tråkigt. Hej, nu är jag tillbaka på rummet. Och hur ser jäkligt inte jag ut? Det är verkligen en skillnad när man går ut och när man kommer hem. Vi var ute och åt i alla fall, jättemysigt. Det är tidigt, vi ska upp imorgon. Lego typ blåser nu för att vi ska upp 6 och 7. 6 eller 7 typ så här. Så att ja, alltså om det är något kul, något jättenice som vi kommer göra imorgon, det är klart att jag kommer filma då. Okej, vi får se om jag vloggar imorgon eller inte. Bye! The next day. Okej, babs. Då presenterade dagens aktivitet. Vet ni vad dagens aktivitet är? Åka helikopter. Så fattar ni att vi ska åka helikopter? Jag har aldrig åkt helikopter i hela mitt liv. Ja, inte bara att jag är flygrädd utan det spöregnar ute. Och så ska vi åka typ en så här liten helikopter med en liten grej som snurrar så här med tre såna här. Och nej, försöker jag förklara en helikopter uppbyggd? Ja, men ni fattar, ni kommer se hur det ser ut. Men jag litar inte på helikoptrar. Nu ska jag åka helikopter.